sådana som du ska bort från sporten. Du ska bort, alla hatar dig. Jag svarar inte. Tar till och med emot kondomen. Ler ansträngt och tänker på mina tre barn där hemma. Borde de alltså inte ha fötts? I det läget knäar jag mentalt. Jag lägger av. Barfota utan strumpor och skor, ska jag vandra med dig ut till sommaren där vindarna...